Kan någon hålla den här? Ja, kommer jag att filma lite? Den är på, så det är bara att hålla upp den. Ja. Jag kan ta flaggan. Jag ska vara med lite också. Kolla då nu. Ska du göra kväll så gå ut med mig? Jag vet hur man gör. Men de har inte hittat oss. Nej. Och jag och Anna... De är där borta någonstans. Ja, de kom och gick här och vi hann inte. Jag försökte hitta så de skulle se oss. Så jag försökte att ringa till Anneli, men hon svarade inte. Hej, Veronica. Tack. Andas in.
ut. Åh gud, det här är för mycket. Perfekt. Jag började gråta redan när vi stod där och såg en springa ut. Och vi bara, när vi stod där inne och alla bara, jag stod och skrek och så bara, och sen när jag kom ut och bara, och sen när jag såg när mamma, då bara brast det. Men när du började springa ut, nu började jag igen, men när ni började springa ut, jag bara, min kusin! Är det någon som vet vad klockan är? Ja, det syns där. Ja, men då är det lugnt. Han hade på sin mobil, Anneli, så jag vet inte. Jag når inte det. Therese var med också. Vad händer nu? Nu ska hon hitta ett lastbilsvrak och dräga ner sig på. Ja. Och vi hade ingen musik.